Jag tycker nog att spelet är lite snällt. Om vi tänker på hur vi håller på att bygga spelet så finns det ju bara liksom... Det finns ju bara kakor i spelet, man kan bara plocka upp saker, det finns ingen risk så att säga. Vi måste ju balansera det lite grann i alla fall, vi behöver någonting som är farligt. Säg någonting som är farligt, vad är det första du tänker på? animerad giftbild av en eld. Helt rätt! <laughs> Eldefarliga grejer. Jag tycker att eh, om man kommer fram till en eld, då måste man hoppa över elden. Och gör man inte det, så studsar man tillbaka till början av spelfältet. Så på något sätt ta in någon form av fara i spelet. Så vi får lite att förlora så att säga okej. Okay, okay. Jag har förberett lite grann. I Sprites så vill jag nu skapa mig en animation av massa eld som jag har. Vi tar och hoppar... drag and Drop och Släpp. Okej, okay, jag har dragit in en mapp som heter Eld. I mappen Eld har jag massvis med eh, små frames som jag har hittat på internetet. Det är inte fantastiska animationer, men den funkar. Vi ser till exempel i bilden att det är mycket artefakter kvar efteråt, så det finns en del att göra för att få det här riktigt smutt. Men jag tänker att vi bara fixar det ordning så att det någorlunda ser rätt ut. Jag tar bort ett par mynt här uppe i min scen också, för nu är det eld som jag är ute efter. Okej, okay. jag har massa eldsflammor och jag vill göra en animation av de här eldsflammorna. Så jag tar och markerar alla 31 stycken sprites. Drar dem in i scenen. Sådär. Jag får upp frågan eh, vad vill jag göra för eh, animation av det här? Jo, under Animation så kan vi välja göra en som heter Eldanimation och trycker på Spara-knappen. Så, där är min eldanimation. Hur ser då den ut? Vi trycker på play-knappen. Där får vi upp en liten preview på hur animationen ser ut. Som synes så är den här elden avsevärt större än vad till exempel spelaren är, så den där känner jag kan vara bra att resizea lite grann. Så vi tittar lite närmare på min eld. Elden har vi här. Vi kan väl döpa om den till just Eld med stor bokstav. Jag vill skala ner den här elden lite stor. Jag vill använda min gubbe som proportion lite grann i alla fall. Så vi skalar ner elden en aning, något sånt där kanske. Så får vi flytta ner den. Den landar bakom jorden. Perfekt. Så där någonstans blir det ganska bra. Vi tar och spelar och testar hur det blev. Så där. Här har vi elden kan jag hoppa över den. Jajamensan, jag kan lätt hoppa över elden. Kanske kan jag göra elden lite större till och med. Jag vill att den ska se farlig ut helt enkelt. Så vi sizear upp elden lite grann. Sizear upp elden lite grann. Där någonstans. Där är det ju pill och trill som man kan hålla på med allt eftersom. Men där någonstans är elden så pass stor. Okej, okay. Jag har nu en eld. Jag vill att någonting ska hända när man går på elden. Vi kan för övrigt se att jag har fått mig en sprite och en animation och en animation controller och allt möjligt. Jag vill att när vi går på elden ska något dumt hända. För att kunna göra det där så behöver jag helt enkelt lägga på en collider på den där. Box collider eller circle collider det spelar ingen större roll. Vi kan väl ta en circle collider. De är runda och fina. Jag ser nu att min Circle Collider går väldigt långt. Här har vi elden och Circle Colliden är ända här ute. Lite för mycket. Jag vill att det ska kännas så att man bränner sig om man kommer på elden. Så jag tar och minskar ner lite grann på den där Circle Colliden och flyttar den lite grann också i både X och Y-led där får bli farliga området så att säga. Så nu har vi ett farligt område. Jag vill kunna använda den här i kod så såklart behöver vi skapa en tagg för den här. Jag lägger till en ny tagg som vi kallar för eld exempelvis. Och med eld markerad ser jag till att tagga den som eld och jag är nöjd med den. Funkar säkert så jag drar ner den i prefabs mappen så nu har jag en prefab som heter Eld. Jag vill då detektera om jag går på den så i min robotkontroller. Vi har ju kollat om vi har träffat på coin i sådana fall gör vi någonting. Vi kopierar den här biten för nu vill vi kolla om vi har träffat på det som vi kallar för eld. Så. Om jag träffar på eld så vill jag att något ska hända. Vi kan väl ta bort den här utskriften som vi hade där uppe. Och eh, mer eller mindre klistra in den här. Vi har träffat... Vi träffade... Vi brände oss helt enkelt. Vi brände oss duktigt. Så där, så tänker ni nu att eh, om vi träffar på elden så ska det komma upp en debugutskrift som säger Toppade, jag tryckte på fel knapp. Om vi träffar på elden så ska det komma ut en debuk, debuggutskrift som sa Vi brände oss duktigt. Vi kollar i Unity om det gör det. Nej, jag vill inte debugga kära du. <hör> så, trycker på play. Jag har min gubbe här nere. Jag hoppar över muren och nu närmar jag mig elden. Som synes så går jag på elden och ingenting händer. Varför då? Vi behöver ändra lite grejer. Om vi tar och tittar på våran eld. Vad är det som vi behöver fixa för att få elden att detektera att vi har gått på den? Lösningen finns i min Collider. Vad behöver vi ändra? Tre, två, ett. Jajamensan. Den behöver vara en trigger för vi behöver trigga igång någonting. Vi sparar eftersom vi har ändrat på en prefab går vi upp under Overrides, apply all för att alla eldobjekt ska få den här förändringen. Nu kör vi play igen och ser vad som händer. Hoppar över muren och närmar mig elden. Det börjar bli varmt och nu blir det riktigt varmt. Vi ser att eh, nere i bilden står det att vi brände oss duktigt. Det är bland de värsta brännskadorna man kan få just när det är duktigt. Okej, okej, vad vill vi ska hända? Jo, vi vill inte ha en felutskrift där det står att vi brände oss duktigt. Vi vill flytta tillbaka oss till början av spelbrädet. Så hur gör vi då det? Var någonstans i världen börjar min kära robotcontroller sin resa? Vi tar reda på det där. Vi skapar oss en variabel som vi kallar för eh, vektor 3. Eh, player position eller någonting liknande. Player start kallar vi den här. Okej, vad? Player start är den positionen som, som vi har när vi startar det hela. Hur eh, får vi reda på den? Hör och häpna. I funktionen start, där tar vi och noterar det helt enkelt. Så i startfunktionen säger vi att eh, den här vektor 3 Player Start, den där startpositionen är transform.position, det vill säga den position som vi är i när, när spelet börjar, det där blir min startposition. Och sen slutligen då i den här när vi har träffat på eld. Då ska vi hoppa tillbaka till början. Så det vi säger är transform.position. Och nu får vi tänka nu är vi spelaren, det är på spelaren skriptet ligger. Och om vi har gått på eld, då har vi detekterat att vi har gjort. Allt det som vi träffade på är eld. Det som ska hända är att vi hoppar tillbaka till början och början kallar vi för Player Start. Så vi skapar en variabel Player Start och när spelet börjar så noterar vi vilken transformposition som vi har när vi börjar spelet. När vi sedan träffar på eld, då flyttar vi spelaren till player start, det vill säga den platsen där man var när man började. Värt att pröva det där tycker jag, men eh, jag tycker eftersom det är en prefab så vi tar och eh, drar in en prefab och lägger. Eh, vi har en dörr där borta. Vi flyttar bort dörren en. Bra bit kan flytta bort lite murar och grejer också, men framför allt så vill jag lägga in en eld. Vi kan faktiskt ta och duplicera den elden vi redan har. Ctrl D för att duplicata och så lägger vi en eld där alldeles framför dörren och en play på det där. Kollar i spelfönstret. Vi lyckas med nöd och näppe och hoppa över den där elden och vi är lite småglada för det. Vi anar ingenting, men i slutet på banan som är långt bort här ligger det mera eld. Vi försöker hoppa över, men vi misslyckas och spelaren hoppar tillbaka till startpunkten igen. Så om vi hoppar dåligt så flyger vi tillbaka till startpunkten. Strålande! Det var precis det jag hoppades på att vi skulle göra. Man kan ju hitta på såklart många vad ska man säga? Dumsaker i spelet. Vi behöver väga upp så att vi har bra grejer och dumma grejer ungefär eh, i någorlunda lika nivåer. Det är där vi balanserar eh, svårighetsgraden på spelet, någonting som är en eh, i princip en kurs i sig att kunna göra det där. Men eh, nu har vi lagt in en farlighet i alla fall i spelet än så länge. Vi fortsätter med ännu mer om en liten stund.